Ja. Jag har listat ut att det är någonting med trä att göra. Ja. Vi är båtbyggare och timmermän, eller trähantverkare överhuvudtaget. Jag älskar att arbeta med trä. Ja. Och har byggt den här verkstaden tillsammans. Där vi ska förverkliga alla möjliga projekt. Skyltar. Man kan se där. Vi kan gå bort dit så kikar vi. Kan du visa lite grann? Här har vi någonting. Ja, det här såg jag faktiskt. Vi var ju ute hos på Bolmsö där. Då fanns den här skylten. Mm. Så ni vet, det är snidet här då, som trä. Ja, Smålands sjöriken. Mm. Det är digert. Den typen av hantverk. Det är liksom bilat här. En robust, gedigen låda. Ja, just det. Och där har lite kartfack och grejer. Ja, eller plåster. Vi köpte en såg. En såg? En stockbandsåg. Är det den här som är här ute? Eller? Som är bakom mig. Aha. Så vi kan ta lite specialdimensioner. Och det har varit roligt. Då var det här byggdebladet. Mm-hmm. Som jag tror Camilla var med. Så de tyckte det var lite roligt. Vi skriver om att nu är ju sågspånen en gång på Vikrosjön. Så det har genererat jättemycket jobb. Jag heter Gunilla Kabell. Gunilla. Och du har också varit med i lite olika projekt. Ja, det är helt enkelt att man använder naturen som en resurs i arbete med hälsa. Det kan vara verksamhet, daglig verksamhet, aktiviteter eller rehabilitering. Ja, för min idé är att ha en verksamhet där tillsammans med Johannes och Tim som håller på med trä och hantverk. Så att vi kan erbjuda lugna, hälsosamma. Först är det miljön som är mysig och lugn och skön. Och att vi använder skogen och naturen. Men det här som vi trädde in i nu, det är en liten oas. Där man kan gå in och, om man vill vara lite i fred och bara ha det lugnt. Här ska man inte jobba. Ska man göra något så ska man smaka eller dofta. Blåbär har jag här i den här lilla rondellen. Och vi har använt material som vi har. Så det är sågspån från sågen och mossa från skogen som vi har gjort gångarna. Också skönt om man går barfota i de här olika materialen. Så det är lite skogsträdgård över det hela. Det är permakultur. Permakultur. Det är att man för det första tittar på vad som växer och hur det växer, vad som vill växa i jorden. Och att man använder olika, till exempel här. Att man har någonting som växer under äppelträdet. Att man utnyttjar olika nivåer. Jättespännande. Ja. Det här var en ännu mer oas. Det här var ett nytt hjul med lite olika ätliga saker. Ja, så här ska du bygga växthus? Ja, en liten paviljong eller växthus. En liten eldstart ska vi ha. Thank you.